När det gäller brandvägg så fungerar det på följande sätt. Internet kryllar av bottar, infekterade enheter som letar efter nya måltavlor. Till exempel datorer som inte har uppdaterats. Brandväggen är företagets första skyddslager. Med den separerar du företagets eget nätverk från internet där hoten finns. Det stoppar digitala attacker eftersom angripare först måste ta sig förbi brandväggen för att komma åt din miljö. Tillsammans skyddar vi ditt företag i flera lager så att du kan fokusera på din verksamhet. Bredband 2. För att alla har rätt till en trygg IT-miljö.